Hej, jag har valt att ta visa ditt tal som min matte-musikuppgift. Det betyder att varje elev kommer få en lapp mellan 1-20 i och med att det är 20 elever i min klass. Jag kommer sitta bakom pianot och spela låten ett steg i taget. Därefter kommer varje elev få lyfta sitt nummer när de får höra, när de hör sitt nummer. Man kan även göra på det sättet att eleverna sitter ner och när de hör sitt tal får de resa sig upp och gå runt i klassrummet. Men de får inte ta samma spår som någon annan. Alla måste alltid gå runt och får inte nudda vid varandra. Och man kan även göra så att eleverna går runt i klassrummet och sen när de hör sitt tal så sätter de sig ner. Så det finns lite olika varianter. Men min variant är att de kommer gå runt i klassrummet och ha sin lapp i handen. Och sen får de lyfta upp handen och med numret på när de hör talet. Och här, så här går låten.